Ja, vi får väl spela den här då. Vi spelade den en gång tidigare tror jag, men jag har varit med. Vad gjorde vi då? Sprang och sköt och sånt. Det är farligt, vet. Luring! Det är lugnt, jag tar den igen. Kliver han bakifrån. Jag har inte sett en jävla. Open it! En backstep. En är på sajt. Men det är bara fotspel. En död, två. En kommer från CT-spawn. En kommer från mid. Jag håller på någon kommer kvar. Ja. Håller main. En är main. En kommer main, men main. En sköt mot kvar någonstans. Sånt inte var två. Nej, det kan inte vara någon. En är med. Han packade runt hörnet med. Oh, han är main. Sista är main. Snyggt. Ej, vi möter en klanjävel. Tre stycken. Krank. Blitz. Hashtag. Vad gör vi? Nu kör vi. Vad gör vi? Nu kör vi. It's. Godis. Vad ska jag göra för 56? Come at me bros, I will rape you. And a mid. And a backside. Titt ut. Oh, den får du gammal. En sight, taggar 23. Vad snäll det är Anton, jag alltid vill ha en granat exploderande i mitt ansikte. Vet jag träffar dig eller han är du under. Main. Nice. Kul kaut det var. Kul kaut det var. Jag har gabbet vapen. Kul kaut det var. Då säger de att vi är silver. Full rush there. Silver swan. Yes. Tom B. Men nu köpte jag ju en granat. Kommer om ett tum. Jag skrev honom om han var silver minus 1. Man förlorar ju så vad fan. Ja. Kan jag inte kalla silver 1 när man förlorar? En sight. Fan att du skulle komma där innan. Jag började skjuta och så ser jag dig komma upp för rampen. Jag var ju tvungen att sluta annars hade jag dödat dig. Och... En vänt eller? Nej, det var jag som sköt. Nu är det en där. Han hade igel. Nu hoppar han ut. Han sitter där bak i vänt. Checkers. Rummet. Jag bara löpa. Det är inget bra, jävligt. Jag vet det! Nu är ditt vapen! Kill the cow divine! Kill the cow divine! Måste jag byta vapen eller? Jag dödar alla er nu, så de må vet. Ah, we fight! Vill du ha boost eller medic? Nej, han går här. Bästa med P90, kom igen och byta. Bosa Anto ställer honom aktiv. Han pushar mig. Nej, jag vet inte. Vill du börja sakta ner? Det är en mid. Jag träffar vi en gång, så att... En uppe. Han är sajten. Och inne bil. Truck ja, nu. Men du ser nog. Åh nej, råtta. Om du kan. Nej, killen var proffsan. Råtta. Kommer en.
go. Skynda, nu vet vi. Skynda. Just det. Snygg smål. Tack. Varsågod. Gömma er, grabbar. En event. Vänta, ja. Vad är så dör jag inte, tänkte säga man. Det gick ju så. Oj. Sosh. Den var gratis. Kill God Vine. Jag menar, Nina Dobbbröv. Nina Dobbbröv. Bra, dra ut på tiden. Nej. Varför ska du alltid kriga? Han hinner ännu inte. Juke! Det är sick. Men jag köpte ingen granat, alltså jag är sämst. En är heaven. En är inne i main. Sitter till höger. Ja, seriös? Är det inte ett berotta eller? Ja, nu borde nog rotta. Jag kände att det skulle vara en. Jag tror B är clear. B är verkligen. Kommer någon nu? Vad? Så jävla efterlivet här! Nej, han får fortsätta att springa. Åh, kul han. Ja, han plockar upp en i sin... Nej, han har ryckt bort va? Shit. Jävla sopa. Hallå? Nice. Vad bra Anton! Jag ville ju. Du får inte. Har du sökt? Sök tillstånd för det där. Kommer du? Dead. En back side med 26. En måste vara på andra sidan också för de sköt mot lådörren. Ja, det var han som var back side. Men kan jag hörde den även också. Oh, kan inte skjuta på varandra killar. Nu har han kvar längst bak. Vilken granna? Ja, avslöj. Ja, en är mot CT. T. Fitta. Ja, T. Förlåt. Han är... Två stycken till och med. Nej, hade jag fått spray han? Control! Spray control! Vad pusha? En var vid blå dörren också. Vad kollar blå dörren pusha? Där är jag. Snyggt. Säkert bara för ner bomben. Så har du rätt. Bra. Nu kommer en main eller dörr något av det. Wow! Det måste vara dörr då, för dörren var öppen. Det var någon som gick in där och tog det? Nej, men det var åt det här hållet. Jaha. Han måste ha öppnat från insidan.
Du tänker så? AFK tidsbomb. Akta mitt. Den stängs automatiskt efter ett tag. Då. AFK base skriver nu. Men det tror inte jag. Lät inte så. Ja, bara spring. Spring. Jag tänkte inte springa i vilket fall som helst. Spring! Jag har 14 000 och... Det är död som Mattias! Spring! Låt han göra någonting. Bra gjort, Loba. Härlig klatsch där. Nu kan jag ta en liten boost. Nu får du ju, du vet inte ha en innan. Jo då, jag ska snäll, jag lovar. Ja, men hoppa upp. Thank you. Midren. Ja. Då pushar vi med, tycker jag. En står i deras connector. Jag såg det. Man kan skita i pusha mig. Ja. Åh, inte pusha mig. Så. Ja, nu tittade han just. Jag smokar. Bra. Jag behöver på. Han är låg. Ja, han är död. Ännu stod där uppe. Oops. Får ner bomben bara. Lova. Det är fortfarande en heaven som är med. Ja, men den är smaka. Lopp, han var då. Fick han. Han kommer ju reporta mig. Det ska inte vara vägen. Jag tror säkert de har en av. Åh jävla, där var den. Ja, vi är här någonstans. Ja, stod måtta mot deras main. Okej. Okay. Jag kom precis till när jag såg den där. Jag stod i CT och springer i cirklar. Det är därför de vill kicka mig. Han var inte bara AFK, han var inte AFK, han sprang faktiskt. Ja. Där var kicken. Jag spelade en match där det var tre stycken som gjorde det mot sådana laget. Sprang inte cykla? Ja, i CT-spawn. Det var på Dust 2. Så jag sprang bara dit och sköt dem. Pusha mig. Åh, oh, shit. En är jättetaggad på B. Han, ja. En är backside. En är sight. Så går B. Ja, oh, gick vi B då? Bra gubbe. Ni ser inte. Han är inne i sitt. Nej, det är vänt. Det är ett virtuellt vänt och virtuellt vänt. Nej, det är vänt. Sista där då. Puff! Jag står bara och väntar. Fucking hackers. Of course. Let's go. Vi rockar på. Rockar på.
Vi röker på, röker på, röker på. Så vad ska jag kolla på YouTube sen så. Hello enemy team. Very nice play. Thank you. Thank you for dying. Nu har vi... Thank you for participating in your death. Enemy, låt så. Eller ni som låter på en. En sight. Enemy. Det är ett sight. Hej, en no-scope race. Ah jävlar, det var en till. Minus 33. Han kommer via toxic. Jag håller the heaven. Fuck yeah. Det var toxic killen va? Oh. Det är en till toxic. Då vet ni vilket håll han kommer ifrån. Han är checkers. Det var kritiskt. Pang! Spring! Spring! Spring, Mike! Mike, spring! Är det någon som behöver dropp? Jag vill ha 10 chokladkakor. 10. Jag vet inte om ICA har öppet någon längre. Det kanske de har. Var det där i main eller vars var det? Ja, se till mig. Och forsar här på B. 3 stycken. En går till, 2 går till. Vänta, ja, kör. Ta bomben. Vänta då. Åhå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 h
TSK. Eller ja, jag dödade en nu, så det är inget. Åh, Hex! Fan, han var mid. Hur fan kom han dit så fort? Ja, domino VB. Ja, jag måste väl erkänna att jag har wallhackt. Han kom på mig nu. Han stod här framför lastbilen och hoppade när hans kompis började skjuta mot mig. Då sköt jag hans kompis gick in i mig. Han kom och hade skjutit. Get wrecked. Nästan jag tror det. En gick dörr. Gå tillbaks nu till A. Nu kommer han igen. Jag måste ha hört dig. Pusha ut snart. De pushar mig. Nina, spring. Det där kommer jag bli bannad för. Vad gjorde du? Jag sköt genom smoken till bil. Lol. Reportar mig nu när jag plockar med medel. Jag plockar som satan. Hur fan fick du den där killen, Nina? Det var spännande match. Isenvakt. Ja, du menar han som jagade mig? Jag knivar det. Jävligt spännande match. Nej, ett kill tycker jag. Woho, pata! Jag pushar mig! No, you're not push. Han pushar här också. Ja, då blir vi lite less. You're not push me no more. Botten. You not push me. All sides clear. Ich komme, ich komme. Ja, ja. En bil. Activating the bomb.
Det är ingen vi kvar, så ni behöver inte oroa nu. Okej. Nu är det sist. Vad gör vi? Jag hade ett skott. Han måste vara taggad som fan. Typ i benet också. Ja, jag tror jag häxade den genom en låda. Ja, någon som vill ha något, eller? Kör en massa pistoler då. En kram. Cookies. Okej. En pusha. Jävla. Han kom. Han tog av mig på en spang. Fan. Music är. Det är inte skräp att skriva i lådan. Enemy kommer highway. Han är highway. Way high. Han har AWP, tror jag. Han sitter sockerbit. Du kan döda den där från KO. Nej, jag vill faktiskt leka lite. Allt vi gör är shit. Så är det bara. Oh, han plantar bomben. Shit. Ja. Mm. Magic Mike är på jakt. Han kommer till... Nej. Au, au. Au. Så är au. Kosa hitta, kosa. Dör. Ja. Bra. Jag behövde lite kills. Who is Russia? Russia is a country, my friend. På att de pushar. B-side clear. En pushade mid. Fastest B-side clear ever. Okej, okay, prova. Ta mig dit. Keep pushing. Keep... Ah, han är bakom! Han är heaven. Hjälp mig. En sitter på A-side och trycker. Akta, jag ska döda. Akta, jag ska röda. Han hoppar där. Röda då. Ah, sitter där borta! Bakom där. Där. Sorry. Ah, skjut inte nära mig ens. Jag har ett hopp. Sista gick connector. Mot mid. Ah, jag dödade mig. Det är fjärdligt. Myset 7. Oj, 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 du är 1 HP. Han kommer även. Kom upp. Han såg nog dig. Borde han ha gjort. Han är uppe på sätt, bara vänt. Åh, oh, gud. Jag vet inte, vad tyckte ni om spraykontrollen? Eller fanns det något? Vadå för något? Vad är det för något? Vent room. Sista rundan, jag vill boost, ha. Nu vill jag ha A. Okej, vi boost. Alla går boost på. Ja. En död, mid. Det är en till, tror jag. Ja, oh, clear. Åh, oh, han är mid. Okej, okay, kommer. Nej, han var inte clear. Det är två mid. En är backside. Oj, vi blev överkörda. Den var typ sockerbit minus 9. Nej, vi vinner. Sockerbiten. Gå B-side, yes. Yes. Boom! Jävlar, han skett på mig. Han kommer i antingen heaven eller nedanför. Blir det här första rundan som tar? Heaven.
nu tror du kan planta. En sajt, en var sajt. Han var där, han var där, han var där. Va? Hur fan såg den inte? Såg du inte han? Nej, jag såg inte han heller. God haff. Pew, pew. Det är nu de gör en comeback. Jag går A, ja. Jag går B. B! Jag går AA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 
Kom med, kill the cow divine! Jag rushar Squeaky. Här ska det lekas. Kom med några. En död. Jag tror inte, beviset. Han är lider! En står i garaget. Och två stycken main med bomb. Bomben går dörr. Ja! Han tittar inte in och ut! Oj, oj, oj. Ja, tjena! En main. Går ut mot dörrarna nu. Vad gör du alltså? Jag testar det, ja. Måste du dansa runt? Fan, håller den på med? Nu kommer den. Jävla sol. Han är längst. Han är minus 76. Han plantar. Nej, han plantar inte alls. Han är ett skott där bara. I ena vänstra lilla kulan. Där var han. Gött. Loba räddar matchen. Bomben är B. Bomben är nere på B. En mid. Start. Vänta. En T mig. Eller, ja, eller en A mig. Medan för fan. Snackar ni skit då? Mid ser rent ut just nu. Åh nej, det här kan sista. Mr. Music. Where are you? I shall find you! VH. Jag sprang runt över hela jävla mappen. Fan, jag hittade det slut. Fuck yeah. Case opening. Well, you won one round.